dansare. Välkommen till Vera och Beas sminkskola. Vi börjar lägga en bas som går ton i ton med hudfärgen. Man kan liksom testa sig fram och se om det matchar ens hudton genom att testa här på halsen. Liksom. Viktigt att även göra ögonlock och under ögon så att sminket där fastnar. Efter det så tar vi ett puder för att bara matta till allting lite granna. Jag kan få bort ögonbrynen, vilket vi gör genom att lägga lite vaselin på så att de liksom plattas ner. Det kommer alltid synas lite mer på långt håll. Så syns det lite mycket. Vad har vi typen? Vad har vi typen? Sen för att få en rätt vinkel när man jobbar med eyelinen så lägger man en tejp dit som går i samma linje med undre delen av ögat. Precis, så att man liksom vinklar upp den så där. Vilket gör att man både kan dra en svart eyeliner upp här som möter den svarta eyelinern där. Eyeliner. Försök att inte göra den så vattnig utan liksom koxa in det så att det inte droppar om det. Så kan vi blunda. Med denna kan vi även lägga ögonbrynet. Här kan man jobba med att göra ögonbrynet som passens karaktär. Har man lite mer elak karaktär kan man göra mer spetsigt. Ja, ni förstår. Efter det så tar man en skugga som man lägger över hela ögonlocket oavsett vilken färg man ska ha sen liksom. Ganska djup skugga kan man ta. Man lägger över hela. Som grundfärgen. Jobbar man i lila så börjar man med den mörkaste lila färgen först. Närmast ut här. Där lägger vi liksom mest. Den yttersta trekanten. Precis. Och ju längre in på ögonlocket kommer desto ljusare färg går vi mot. Så lite mer rosa. Var inte rädda för att dra upp det högt för att det ska synas på långt håll så det kan vara färgen uppe liksom vid ögonbrynen. Ja, precis. Det riktiga ögonbrynet. Från längst upp närmast ögonbrynet tar man också en ljus färg som liksom fungerar som highlighter som lyfter upp. Skulle kunna ta den där ljusa silvriga. Mm. Här längst ut kan vi även lägga lite, alltså nästan som svart. Så ska vi få den där lite trashiga känslan. Mm.
gör vi ju allt det här väldigt fort så att man kommer ju självklart vara mer noggrann sen. Men efter det att man är klar så fyller man i det här svarta eyeliner-strecket en gång till. Jag heter Andreas. Det vi nu har gjort är att jag sänkt brynet lite för det var lite för högt. Så det, och sen så har vi lagt en liten silver tjossan här precis under brynet. Som gör att det öppnas upp och glänser lite grann. Radio framträdande. Och det är nu ska vi börja med underögat. Och det är då det fiffiga är att vi har gjort den här linjen med tejpbiten. För då mimmi tittar upp. Så det är viktigt att vi binder ihop eyelinen här under med det strecket som går ut här. Fram. Sen kan man jobba lite efter det. Nu är liksom ögat klart. Det här är liksom grunden för ögat. Man börjar med att lägga eyelinen efter tejpbiten, jobba med mörkt här, in ljusare och ljusare ju längre inåt du kommer. Gör brynet, tänk på en ljusskugga här uppe som lyfter och sen binder du ihop det. Det är liksom själva ögat. Sen kan man, om man vill, göra liksom lite mörkare här under. Om man vill liksom ha lite trashigare så kan man skugga med en mörkare skugga här under också. Vilket ger en lite mer knarkluckigare effekt. Gör det lite tröttare, lite mer slitet, lite mer trash. Och sen så avslutar man ögonen med dem. Med lösögonfransar. Vilket jag inte kommer sätta på nu. Men då sätter man på lim på dem, låter dem var med lim ungefär 30 sekunder så att limmet blir sekt och liksom nästan hårt. Liksom. Och sen börjar man att sätta fast dem längst här. Trycker på, trycker på, trycker på och fäster dem där. Och efter det så avslutar man med en rouge i en lite passande färg. Och nu såg vi in kina. Nu blev det väldigt starkt. Det ska ju synas på scen. Nu blev det väldigt starkt. Och jag får inte glömma läpparna. Gör du dem? Ja, det kan jag göra. Jag ska bara börja. Hej! Nu har jag läpppaletten. Ta den mörkaste nu bara för att se. Men pensel som är lite så här halvt fiken. En sväng. För dansen. Ja. Underbart. Yeah.